Hej Bengt, hej. Må du lige lade kameraet oppe? Aha, hej Bengt. Jeg så du rett på kameraet. Ja. Jeg så du sitter her i dag, du grabben. Ja, gjør det. Skal du tenke til bade? Nei. Jo, hvorfor ikke det faktisk? Ja, hvis faen kan du bade her. Ja, det er jo varmt jo. Ja, ja. Hva synes du, du ser litt grinig ut i dag, hva som er feil ordet? Nei, jeg er ikke så grinig. Jeg har vært Valborg. Det var roligt. Ja, ja, sånn, ja. Ja, hva er du henne da? Ah? Svenska mästerstål på Ryssland, vad som har skett nu? Ja, det är förra året SM-guld, Färjestad. Var du med på det också? Sveriges bästa lag, vet du. Var du med på det? Är du med på det? Ja, jag spelar inte hockey. Ja, men du är fans. Ja, fans. Jag har en massa fans på Facebook. Ja, ja, ja. Och grabben som vägrar sluta dansa för 56. Aha. Det är jag det. Ja, visst. Ja, det är det. Ja. Kommer du aldrig sluta dansa? Jag tänkte jag ska fråga om en ting det första gången. Du som är känd i stan. Ja. Vilken framtid har vi av vilka ungdomen? Vad ska de syssla med för att få jobb? Ja. Vad ska vi få igång? Vad vill du kommunen ska göra? Har du något speciellt önske? Så kommunen ska... Och ska satsa mer på ungdomar, ja. Och ja, kan ju ta tillbaka här vilka festivaler tycker jag. Ja, ja, men alltså, jag tänker på jobb. Jobb i första gången. Jobb. Folk måste jobba för att få pengar. Ja. Sen kan vi ta festival i hela stan, ja. Det är okej. Ja, jo. Men folk måste... Ungdomen, de flyttar på stan, ungdomar har hört. Nej, det ska inte vara... Va? Ja. De flyttar från stan, de har ingen jobb. Nej, de flyttar ifrån, det finns inga jobb. Nej. Ja, det är klart att de måste fixa jobb åt ungdomar. Ja, men vad ska vi jobb till? Vad ska vi komma igång med? Vad ska vi satsa på? Vad ska kommunen göra för att få ungdom tillsammans här? Har du några förslag? Nej, inte just nu. Nej. Jag är inte så bra på sådana saker. Nej, nej. Men det finns ju gott om industrier. Har du tränar du yoga? Yoga? Du har som yogaställning. Sitter i yogaställning? Ja, yoga. Ja, visst fan. Det här är yogaställning. Nej, men jag får ingen jobb själv. Jag har varit arbetslös i 6 år. Så, oh, fan. Jaha, det var man väl. Får ingen jobb när man passerar bäst före datum, vet du. Ja, så är det. Nej, jag är ju kock egentligen, men de sätter jag för gammal. För gammal att vara kock? Jo, men det är säkert. Jag var så... Nej, kan man bli för gammal att vara kock också? Jo, då sätter jag inte hinner med i farten, säger de. Jag blir farten. För gammal. Jag har jobbat så 30 år som kock. Det är för mycket fart i dig, tycker jag. Det inte för lite. Ja, det kanske det är. De men där får du satan festival. Ja, han köksbästa var för rädd. Han trodde att jag skulle ta över hans jobb, kanske, när jag sa att han var en duktig kock. Vart var det någonstans? Jag var på bryggan. Ja, det förstår jag. Det var ingen telefon, förstår jag. Det var bråttom för nästa ja. Jul. Ska vi säga, nu har jag kört. Hallå? Ja, polisen ringer. Ja, hej. Vad är det? Jag är på väg hem. Ja, just det. Jag är på torget just nu. Ja. Det är fågelman här. Ja. Det är en fin fågelman vi har här i stan. Det är en fin fågelman. Är du från Arvika? Hej. Det är från Arvika. Ja, du är mycket nervös. Fogelman, ja. Den är fin. Så tycker vi ska ha den på torget, Fogelman. Nej, jag vill inte ha den. Ska vi ha Fogelman på torget, tycker du? Ja, men han kan väl få sitta där. Bara om ungefär han sätter upp den där skridskobanan igen. Ja, ja, ja. Och slösa bort pengar på sånt fram som ingen vill ha. Ja, men var det inte sån gave du fick? Var det inte en gåva då? Har de fått den? Jag vet inte. Ja, men kan väl använda, kan sälja den, kan få pengar för den. Ja. Det är ingen som vill ha den här. Nej, men kan man sälja en gåva då? Kan man ja, sälja? Det är klart de kan sälja den. En gåva? Ja, det kan de göra. Vill du köpa den? Nej, jag vill inte köpa den. Där vill jag att kommunen fixar så här. Vilken stvar den kommer tillbaka. Vi kan försöka sälja. Du kan sälja den, det var inte dumt. Sälja den i Spanien, va? Ja, ja. Jo. Vad kan vi få? Vad kostar den? Den var så klen så den orkar inte ens frysa på vintern. Ja. Så de var ju avstängd nästan hela vintern för det var för varm vinter. Var det? Det var lite konstigt. Men vad kan vi få för isbanan? Ska vi sälja den då med? Kan sälja den? Ja, sälja den tycker jag kan göra. Till vem? Det är väl någon som är intresserad antar jag som vill ja. Testa på sånt här fiaskiv. Det var 10 000 meter med slanghål. Hur ska vi göra med det då? Slangar 10 000 meter. Bara 5 lastbilar på att frakta dig. Ja, okej. Okay. Nej, men det finns en hel sjö där man kan åka skridskor på. Det är för lite vatt, ja vilka det är för lite. De plogar upp hela sjön där, det går alldeles utmärkt. Åka där. Ja, men du är kul med idag för att stå i Bengt. Du är kul med idag. Men vad med festival så du pratar om, vill du starta ja, festival? Ja, det är klart. Ja, men det är... Festival, ja. Hur vill du få det till och med nu? Nej, men kommunen kommer hjälpa till det. Ja, hjälpa till det. Ja, men kommunen tjänar massor på att... Jag har sett på kartan. Cirka tappade det 20 miljoner, jo.
Kommunen tappade sist gången 7 miljoner. Det är de säger de tappar. De tjänar dubbla på alla, allt de säljer här i stan under den här veckan. Ja, men kommunen tappar ju pengar. Nej, det tror jag inte. Nej. Snackar massa skit i dem. Det är klart att de tjänar på Arvika-festivalen. Ja, folk ja. Men det, vi får höra att de förlorar på det, men det är inte det, alla inteckningar de gör då. Ja, det är klart att man ja. Och att Arvika kommer på kartan. Nu håller ju stan på att dö ut. Ja, det är sant, ja. Det var festivalen, men vi måste ha jobb också. Ja. Måste ha jobb, det är det viktigaste. Ja, jo, det är klart måste ha jobb. Men de kan väl satsa på något ungdomsprojekt för att starta eget och sånt? Ja, det var nu är vi in på något riktigt. Ja. Ja, vad ska vi starta då? Nej men alltså, eget, ja. De hjälpa ungdomar som kan driva igång något eget. Jag tror, ja, men vad ska de hålla på med? Ja, men, det är det på mig, vad ska ja, de göra? Vad ska det du syssla med? De måste komma in med en bra affärsidé. Då måste vi ha bort alla avgifter för att starta det. Ja, ska det gratis. Det. Ska ha med avgifter för att starta det. Det är för mycket avgifter. Det måste sluta med i så fall. Arbetsgivaravgifter. Ja, det var bort. Konstigt. Ja, det går ja. Inte. Det hindrar ju folk att komma igång med någonting. Ja, det gör det. Så det är därför det inte blir någonting av någonting. Nej. Så det måste jag bort i första omgång. Då kan du med starta ett eller annat hantverk för exempel. Ja, jo, precis. Ja, det kan du ju. Du är snickare du. Ja, jag är snickare. Då kan du lära upp folk i hantverk så ja, de kan försörja till kinesen. Nej, men jag skulle gärna ta hand om några ungdomar för att hjälpa eller ja. Några projekt. Så. Ja, visst var det. Det står massa båtar nere i båthamnen, gamla träbåtar som ingen gör någonting med. Ja, det var en dum idé. Ja. Ja, det kan du få med. Ja. Och så säljer de ändå. Ja, visst. Absolut. Och säljer i så fall. Ja. Så kan tjäna pengar med. Ja, det var en god idé. Jag kan starta med det. Ja. Vi startar med båtar i båthamnen. Ja, visst. Det ligger massa träbåtar där som bara ligger runt. Men då rekommenderar jag dig, Bent. Var kan du möta dig då, så det, visst du är intresserad? Var kan du möta dig där? Ja, de mig möter de på Tikrum. Tikrum? Ja, och på torget. Ja. Med hunden här. Men därför är det en god dag, Bent. Ja, tack så detsamma. Mycket. Jag tycker om du är en trevlig man. Du är en fin. Ja, du är en mycket trevlig man också. Det är du och jag, vet du. Aha. Första originalen här i stan. Ja, det tror jag. Hej då. Hej. Vad fin är Bengt. Ja, det är inte lätt att få det här till gå, men... Nu ska han spisa pölsen, vet du. Ja, nu ska han med samma. Ska han med. Här har du. Du spiser. Det går gått på lite korv. Är det paparazzi? Ja, paparazzi, ja. Ja, det är 10 dagar i alla fall. Ja, det är sommar. Du känner jag intervjuar folk, för du är från Arvika. Jag tänker på, vad ska ungdomar syssla med för att få jobb? Vilka jobb ska vi få igång, tror du? Vi måste... Döda Rangfeldt. Mörda Rangfeldt. Va? Vad sa du? Mörda Rangfeldt. Nej, jag har inte... Nej, men för det... Vad ska vi göra för att få igång stan med det? Vilket dör ut? Det borde jag ju statsminister om jag just det, men... Ja, men alltså lokalt här, alltså, vad man tänker på... För att få ungdomar i jobb, vad ska de syssla med, tycker du? De flyttar från stan, vet du? Ja. För att stoppa den utlötningen. Jo, jag läser ju om det, men... Ja, vad gör vi då, tror du? Du är från stan. Ja. Har du någon förslag med någonting? Nej, det är ju en balans. Jag kan inte. Jag vet inte. Du kan mycket, du har. Jag tänkte jag skulle gå i pension ett par år tidigare, som ungdomarna fick jobb. Alla skulle tänka så. Vad jobbar du med? No? Jag jobbar i Norge, ja. Ja, men där... Jaha, men där... Ja, men snackar vi i Arvika? Nej, jag jobbar inte i Arvika. Jag jobbar i Norge. Okej. Där jag jobbar. Ja, Norge jobbar. Okej, ja. Vad god dag, hej då. Norge jobbar jag. Ja, det är Norge man jobbar jag. Sen såg du mig en vänt i bankkön. Ja, det är inte lätt det här. Men Fogelman behöver alltså ingen jobb. Han står en man här som säger. Fogelman han behöver ingen jobb. Vem? Fogelman behöver ingen jobb. Nej, ja. Du kan köpa Fogelman kanske, hvis du vill. Hon tänkte att köpa Fogelman av mig. Tänk på han lägger ut sig för hela Sverige. Va? Han gör väl mycket för hela Sverige, säger han. Han lägger ut sig. Ja, men det hjälper att komma mycket för att skrämma folk, jo. Han skrämmer bort folk, jo. Jag tror det. Det ser sån ut. Ungdom har flyttat till Sikkebo. Han tar Sikkebo, ungdom. Jag tror inte det är hans fel. Nej, men fan är det fel, alltså. Vad har du? Det är det, vet du. Glassmannen här borta, kanske. Han säljer glassar, men. Säljer glassar, ja. Så var jag klockan 21. Avslutar med de fina blommorna. Fina blommor på torgen. Avslutar med det.